I den här genomgången så ska vi ta och göra uppgift 23.12. Då ska vi förenkla uttrycken. Och då har vi det här uttrycket först. Vi har inget likamedstecken, det vill säga vi har inte någon ekvation. Så här ska vi bara förenkla och då måste vi utveckla de här två parenteserna gånger varandra. Och då är mitt första tips alltid när vi har multiplikation av parenteser, rita pilar. Jätteviktigt att rita pilar. Jag gör det som mattelärare fortfarande för att inte missa något steg så här. Och det tycker jag att du också ska göra. Här har vi en liten svårighet. Och det är att vi har ett minus framför den här. Så mitt tips är att här har vi två parenteser gånger varandra. Gör en stor parentes av detta först. Eftersom när vi har ett minus framför, då måste vi ändra tecknena in i parentesen här sen. Men vi börjar med att utveckla de här två parenteserna gånger varandra. Då har vi 5 minus skriver vi först. Sen så ritar du en pil och utför den här multiplikationen. X gånger x, det är x upphöjt till 2. Sen nästa, då blir det x gånger en plus 1, det vill säga plus x. Sen går vi över till 2 och ritar pilen. 2 gånger x, det blir plus 2x. Och en plus 2 gånger en plus 1 är plus 2. 2 gånger 1 är 2. Nu har vi detta inne i parentesen. Vi kan förenkla det här lite till. Vi har ju x plus 2x. Det ska vi skriva som 3x. Nu när vi ska ta bort parentesen här. Då måste vi ändra tecknena inne i parentesen. Eftersom vi har ett minus framför här. Men man kan tänka sig att vi tar minus 1 och multiplicerar in överallt här. Och då får vi 5 minus x upp till 2. Minus 3x. Det där tecknet är ändrat till minus. Minus 2x, det där plus 2an ändras till minus 2. Nu så har vi utvecklat det och nu ska vi förenkla lite till. Vi har ju 5 minus 2, det kan vi skriva som 3. Minus x uppe till 2 minus 3x. Nu kan vi inte förenkla mer eftersom jag har en konstant. Jag har uppe till 2 och jag har x. Så detta är förenklingen. Nästa. Samma sak, vi gör en parentes av de här två först och så tänker vi på minuset framför parentesen. X gånger x, det är x uppe till 2. X gånger minus 3, det är minus 3x. 2 gånger x, det blir plus 2x. Och plus 2 gånger minus 3, olika tecken gånger varann blir minus. 2 gånger 3 är 6. Nu har vi utvecklat det, vi kan förenkla det lite till. Minus 3x plus 2x, det är minus 1x. Nu när jag tar bort parentesen här, då har jag minus framför. Tänkte jag ge en minus 1 som du multiplicerar in överallt. Då får jag x upp till 2 minus x upp till 2. Minus x blir då plus x och minus 6 blir plus 6. Ändra de här tecknena. Nu kan vi förenkla lite till. X upp till 2 minus x upp till 2. Då har vi, de tar ut varandra så det finns inget kvar. Det är nolla. X plus 6 kan jag inte göra mer. Nu har jag förenklat så långt det går.